När man lägger till bokmärken så småningom kommer man att märka att den listan blir längre och längre och längre. Som tur är så finns det sätt att organisera det här. Gå in på Bookmarks. Och då får man se, man öppnar den här mappen, de bokmärken som vi har just nu. Och vill jag så kan jag lägga i en ny mapp här. Som jag då kan döpa till, jag hade en del filmlänkar där, åtminstone en. Och då kan man fylla i så. Då hamnar alla bokmärken i den. Men jag vill bara att den här om kan ska hamna i den. Resten ska ligga i den andra. Och då kan vi fortsätta lägga till någonting annat. Vi kan säga övrigt. Och i den mappen kan vi lägga då allt annat. Då ska ni få se hur bokmärkslistan ser ut nu. Ja, snygg och prydlig. Här ligger hela förra listan och här ligger de filmer som jag har.